Ärende 108, utredning, organisation, Fredrika Bremer gymnasiet. Ja, Fredrik och Fredrika flyttar ju ihop. Och då är det bra att bestämma hur man ska göra med saker och ting som man har gemensamt och saker och ting som var och en har. Så det här är ett sätt att kartlägga vilka behov olika delar av verksamheten har nu när de här två byggnaderna hamnar i precis bredvid varandra och där verksamheterna kommer att gå i varandra i stor utsträckning. Behov, men också nya möjligheter och risker som uppstår. Och utifrån det dra slutsatser om vilken organisation som är den bästa för att hantera den här nya situationen. Det är en förutsättningslös utredning och jag kan meddela att vi har från förvaltningen redan påbörjat den. Vi har haft 2 av 3 seminarier med företrädare från samtliga verksamheter på de båda nuvarande skolorna. Vi kommer att fortsätta med företrädare för eleverna, fackliga företrädare och rektorer. Och sen så ska det när det arbetet är gjort så fort som möjligt sammanställas en rapport med en rekommendation om ett beslut hur man på bästa sätt organiserar. Tack för det. Ordet är fritt. Jag finner att det bara finns ett förslag till slut. Är det korrekt uppfattat? Ja. Ja. Kan vi då besluta att utbildningsförvaltningen utreder skyndsamt ledning och inre organisation för gymnasieskolorna Fredrik och Fredrika Bremerskolan inför läsåret 2016-2017? Ja. Ja.